Stigsängbyggnaden! Vi är i Slakthuset just nu, helt underbart. Första eventet vi har i Stockholm. Stort shoutout till Cali Roots, PZXL, Stocktown City Music, The Ring Battles, och wow, oh, jag minns det! Oh, vad fett. We got our brothers här. Det kommer vara 3x60 battle. Vi redan kört coin tossen och på mens, på vänster sida, kommer börja, mina damer och herrar. Jojje! Höger sida, Bird's Eye! Hej, kom ihåg, shut the fuck up, ingen som filmar. Och mobiler förresten. Yeah, stäng av era lurar. Förutom min. Start. Nej, min. Shout out till Uppsala och Samman, bara för jag kan. Jojje, let's do this! Fuck er som sa okay, nu! Okej, okej, okej. Allihopa! Okej, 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 okej. Mannen, du gillar brudar, men brudar gillar inte dig. Och du funderar på varför det fungerar så i den här galna världen. Men mannen, du är en tanig fågeljävel. Och du raggar inte på brudar, han kör med parningsläten. Och du vill ha ett bra liv. Men så här i juletid påminner din kroppsform mer om en chokladgris. Och du är så fucking ful att du skulle kunna battla ut Christian Loka. Jag leker med en normal min. I rap är jag ljusår före dig. Stick tillbaka till Arbetsförmedlingen. För nu står du här framför mig. Nu får du granska förnedringen. Du vill hänga med i min takt. Men det kan bli problem, min vän. För jag ger som en elstöt. Han ligger alltid i ledningen. Oof, exakt, oof. Jag visar exakt. Exakt. Jag visar hur rikta bar slungas. Att jag är het. Hetare än masugnar. Och när han får barn kommer den här stackars karn dummas. För att han varje gång dessa ungar är hungriga spyr i dessa barns munnar. Du borde övat i mer än 2 timmar. Flera år innan, rökt gås innan. Du glider hit och smårimmar med en stil som är påtvingad. Möter mig i battle. Och du kommer dö på kuppen. Fast det vet du redan som en spåkvinna. Så all din musik du släppt den i whack. All skiten har en bög vibe. Och Birdseye låter mer som ett av Grizzlies misslyckade försök till att säga third eye. Och jag vet att du är feminist. Vänta, vänta, 2 bars till. Jag vet att du är feminist. Det är inte fel på homosexuella. Så nu får du bevittna dödgrävan, mannen. Det är inte fel på homosexuella. Det är bara jävligt fel på bögjävlar. Time! Jag köpte Bird's Eye! Jag vaknade i morse och tänkte, det här kommer inte att gå. Jag samlade mig, bet ihop och tog disken ändå, men så jag motiverade mig med hur mycket piss du ska få. Fnissade åt ord som du hittade på mot Rickard med K. Jag krossar alla som kommer nära min kroppsgenital! Är du en snopp eller vad? Jag tror nog... Är du en snopp eller vad? Jag tror nog snarare att ditt paket typ choppades av för din röst avslöjade att du knappast har bollarna kvar. Din röst är konstant så hög att det inte ens är ett skämt att den gången du höll käften, ja då fick den abstinens. Så när du rimmar som en 5-åring och inte kan hålla takten än så undrar jag på vilka grunder du kallar dig rappare. Nej. Det där är nog någonting du borde hålla som en hobby. Och du har ju faktiskt gått några ronder mot min homie, Circus. Du sög och jag har aldrig sett någonting så konstigt som när du ballar ur och dissar horungen Obi-Wan Kenobi. Jag fattade faktiskt knappt ens vad Puckoten sa, en klassiker i samma kategori som Tay-Tays luffarschacksrad. Jag går Star Wars episod 5 på dig! Inte coolt, och plus att Obi-Wan dog i 4, din idiot. Tack!
Joje! Så du vill möta mig i Ozone? Nu kommer du verkligen sjunka i kvicksand. När du kunde stanna kvar hemma, puffat på spliffar, runkat och chillat, så väljer du istället att glida hit och möta mig i Ozone. Bli utsparkad, uppknullad och dumpad värre än du blir dumpad av Millan. För jag kommer sätta den här, ingen som fattar. För jag kommer sätta den här knarkade tomten i koppel. Ta honom till ett mangleri, mangla hans kropp sen. Lägga hans huvud på trottoar, kan ta en hemgjuten mopp och börja hamra med moppen. På sjukhuset landar mitt offer. Och när han vaknar upp och ser både sitt talang där med namnet i stoftet tänker han, jag överlevde operationen och nu kan jag nå toppen. Men då glider jag in med en spruta och injicerar blodförtunnande med genom slangen till droppet. För du röker inte weed eller hash, men på något sätt är du ändå den bängaste. Den typen av kille som sitter och runkar hela tiden och som alla brudar vill hänga med. Och du vet, du är sjuk och ful och ditt sjukliga ljud är ute nu och du är feminist. Men det hade jag också blivit om jag såg ut som du. Och du lever ingen thug life. Avbryter säkert dina polares diskussioner med ord som wordight. Vill att jag ska respektera dig. Men det enda ögat jag respekterar är third eyes. Du har ett fucking fågelöga. Det är som en darttavla. Jag möter dig med ett skönt smile. Spottar bar som blir som dartpilar. Träffar alltid mitt i prick. Birdside. Hi. Hey, yo, Stockholm, it's a love! Get that. Anagonde, let's go. Jag hörde att du rakar ditt hår för att du är tunnhårig. Yeah. True story. Du är 25 år gammal, du ser ut som ett barn. Ditt hår överger dig och din röst är ljus som en dams. Vänta, det känns som jag känner dig, grabben. Benjamin Buttons. Men när du ser den här sekvensen av ditt otroliga liv så får du trycka på rewind och spola förbi. För det är klart att du är rökt som en joint hos Wiz Khalifa. Din röst är ljus som en mini-me till Alicia Keys eller Queen Latifah. Eller Honey Reefa. Och mycket mer är redan kul. Det krävs inga punchlines. Som det här med att du dansar. Det var något Circus hade hört om dig. Jag såg något klipp när jag skulle mata dig. Men jag fattade ganska snabbt att jag inte behövde researcha dig. Så jag har faktiskt ingen aning om du har spelat live. Men jag skulle dö för att få se dig rappa, sjunga, spotta något du kallar för punchline och klappa och snurra. Kör, dansar, buggar, salsa, rumba, till och med lite... Kör lite cha-cha och zumba. Fast alla vill att du ska halka och snubbla. Så vem vinner det här? Tror jag får däng av typ Fresh Prince och Bel-Air fast med Carltons längd. Time. Okej. Mannen, du är så jävla ödslig och ful. Egentligen pallar jag inte ens se dig i ögonen även om jag var hög som ett hus. Och du är fett homosexuell. Men du är inte en bög i en bur. Han är en böggök i ett ur. Han kallade sig för subdominant. Lyssna här. Du subversionerar stil på sättet jag är subbarliv. Suddar ut den här subbans min. Sticker ut som subkulturer. Subtaktik, du blir subaktiv. Kallade dig för subdominans fast du från födsel blivit knullad av substantiv. Glider in i Ozone. Möter in mig i battle och sjunker som en submarin. Submarin, din fitta. Kolla här, hämta din grupp. Freestyle skulle jag knäcka din grupp. Jep, jag kan kicka din grupp samtidigt som jag sveper ett flak öl och fixar en sub. Och du bytte namn från subdominant till birdseye bara för att du alltid sikta för högt. Och din stil är inte speciellt påkostad. Någonting som alla kommer se när din ridå droppas. Du glider hit, råkrockar, blir svårt chockad, påsmockad och så hårt knockad att när du vaknar upp har du inte längre ett birdseye. Du har en birdside blådklocka. Precis, din fitta. För du stinker, du luktar bajs konstant. Mannen, du ser ut som du skräck som fan. Jag ger P nice,
fresh, nice, konstant. Och hade du varit en fågel hade du varit en pingvin för mannen. Du fan inte fly någonstans. Oh! Jag blir uppjagad som en katt i ett träd och provocerad för din näsa ser ut som en rushbana. Det här är Birdseye, motherfucker. Jag inger respekt precis som det rakt motsatta till din leverfläck. Och visst är en del av dig, den borde väl inte tvingas evakuera sig. Det är alltid lite läskigt att operera sig, men du borde börja med polotröja så att du i alla fall kan maskera dig. Hiphopen lever i mig, fan jag lever fläckfritt och jag sätter en skylt på dörren där det står lever fläckfritt. Så vill du vara med så får du uppdatera dig själv som Shady Beckett, så jag rekommenderar att du täcker fläcken med en tatuering som David Beckhams. Och ännu pinsammare när du dissade Circus för att han var vit, när du själv går ut och ser ut som du klätt ut dig till en dalmatin. Och du är inte bra, du kan inte rappa klint, men du kanske kan bli känd för fläcken som afasi. Jag vet att det funkar nu, men det är svårare sommartider att passa in när man har alla attribut av en tomtenisse. Och hur skulle du kunna gå en hel dag i mina skor när du är så liten att du kan gå en hel dag i mina skor? Vi har precis kollat på en match, Birdseye versus Joje. Vi är i Stockholm, det är slaktusen, domarna har talat, de har sagt sitt. 5-0! Vänta, ja, håll käften, det är det jag menar. 5-0, alltså domarna då, till Birdseye. Oh shit, my bad, I forgot. Talk to the people, man. Those on battles.com. I do shout out to Ali Hoop. I'm here in Stockholm doing it big. First time ever. Wow. Henry Bowers, Kafkaotiska inspelningar, Uppsala. Vi har tittat på Joje mot Birdseye. Och första ronden. Birdseye är första ronden. Han hade roliga grejer bland annat det där med att om jag höll käften skulle hans mun få abstinens eller vad det var. Och givetvis Star Wars-skolan uppskattas alltid. Ska man ha nördreferenser, ska man vara on point och ha koll på fakta. Så det var bra. Obi-Wan Kenobi dör i episod 4, inte 5. Det är bra. Andra ronden tyckte jag var jämn. Joje hade lite personal stuff där om Millan som inte alls gick hem för ingen begrepp han pratade om, men det var säkert väldigt on point. Och sen Birdseye, Bullseye, flip-grejen där på slutet var väl lite kul. Och Birdseye tycker jag tappade lite grann sitt flow lite grann, tappade lite momentum och så här, det är inte bra. Men dansgrejen var kul att flippa på, men det är svårt att kolla. Den rond nummer 2 blir en slips alltså, tie. Och så går vi in i tredje ronden. Där hade vi Joje med sin pink, om du är en fågel eller en pingvin för inte fly, det var kul. Men Birdseye kom ju med hela leverfläck-prylen och leverfläckfritt. Kul. Och fläcken, afasi, Uppsala referens, ja det är kul, tack för den. Bo en hel dag i mina skor. Jag har hört något liknande någon gång kanske, men det ska man inte klandra dem för det var en kul roll. Jag ger den tredje ronden till Birdseye, så Birdseye får battlet. Tack. Hej, Simon G. Nu ska vi döma matchen Birdseye mot Joje. Det var ganska uppenbart att det gick till Joje. Oj, jag sa fel, Birdseye. Han var roligare, han var smartare. Han klappade så och skrattade mycket åt dissarna mot sig själv. Det gillade jag, det visade på någon slags självdistans och sådär. Men Birdseye,
aldrig sett för. Han var svinkul. Han fick vinsten. Tack för mig. All right, Danny Poy Pat Poop. Vi är här på Awesome Battles once again. Yo-Yo mot Birdside Battle. Riktigt rolig battle. Väldigt underhållande från båda sidorna. När Yo-Yo kom in, han kom in starkt. Jag tänkte, aj, här har vi någonting liksom. Så jag trodde redan att han hade den liksom innan jag ens hade hört den andra killen. Men sen kom Birdside och var inte självsäkrare, men liksom han hade en annorlunda typ av stil där han drev. Han var mer underhållande, han drev med den andra opponenten. Jag tror att det går hem mycket mer liksom. Båda hade lite roliga rader, men jag tror att Birdside tog hem den där ronden för mig. Och sen i andra ronden så kom jag också starkare än vad han var på första. Men Birdside, han gav mig consistently. Jag försökte, vad jag förstod, köra något privata grejer som inte gick hem så mycket, eftersom förmodligen känner de varandra eller någonting. Men jag förstod att det var något personligt. Men ingen annan i publiken verkar ha gjort det. På tredje versen så kom båda väldigt starkt. Så det var en grym tredje vers. Tredje rond liksom. Jojje avslutade otroligt grym. Han avslutade varje rond väldigt bra. Han körde den här du inte fly någonstans raden som jag dog av garv när han körde den. Men och då tänkte jag, okej, han har tagit hem den här liksom. Jag hejade på han lite sådär, men sen kom han Birdside och bara körde det här med fläcken och afasi och hela den grejen. Och det var typ, det är så man gör, man ska underhålla, man ska kill sin motståndare men samtidigt underhålla publiken. Och det är därför jag ger det till Birdside 3-0. Hej på det. Öris, det blå skåpet. Kolla precis på Jojje mot Birdside. Jag gillade att Jojje kom ut och körde fågelflået i första versen. Stor fan av fågelflået faktiskt. Men allt som allt måste jag nog säga att jag tyckte att Birdside tog den. Ja, i tre ronder i princip. Han var jävligt jämn. Snygga vinklar. Bra rap. Jag gillar hela leverflex-grejen. Som han... Vadå, en vers om en leverfläck liksom. Vad ska jag säga? Han tog den i tre. Så. Yes. Andra matchen. Det var en svår match att döma faktiskt. Han, Jojje, var en tung jävel, hård jävel. Om jag skulle battla, skulle jag battla som honom, men Birdside, där poetisk, jobbig jävel har emot sig, tror jag. Som jag skrattar hela tiden, så jag behövde ge mig röst till honom. Big up!